Hej, jag heter Jasmin. Idag ska jag åka med min familj till Kristinehamn. Det blir en roadtrip. Kul! Resan kommer ta ungefär 3 timmar. Men först måste vi ladda bilen. För vi har en elbil. Elbilar är bra för miljön. Men det är bekvämare att ha en vanlig bensindriven bil, tycker jag. Då behöver man inte vänta så länge. Vi kommer behöva ladda bilen i ungefär en timme innan vi kan börja köra mot Kristinehamn. Vi ska vara i Kristinehamn i 3 dagar. Fredag, lördag och söndag. Jag tänkte berätta om en billek som är ganska vanlig i Sverige. Det är alltså en lek som många barn leker när de sitter bak i bilen och har långtråkigt. Då tittar de efter gula bilar. Och varje gång de ser en gul bil så ropar de: gul bil! Och slår till sin kompis. Inte hårt såklart, men en liten knuff. Om ni provar den här leken så knuffa inte föraren, för det kan såklart bli farligt. Ska ni resa någonstans i sommar? Berätta gärna i kommentarerna. Prenumerera gärna på min kanal för fler videos där jag pratar långsam svenska. Hej då!